Alla barn ut ur bussen! Hörde inte ni grabbar mig när jag sa att de var röda? Är de där våra? Bra, uppfattat. Eget folk. Välkommen. Hej. Är den helt original? Helt original. Är du nöjd? Jag är nöjd. Micke i vårt lag, när vi körde Marine, hade en sån där. Med 30 made caps. Han är ute! Prickskytt! Rakt fram ute! Det är våra där framme. Har du varit på någon rolig mässa då? Sista tiden? Nej, dessvärre inte. Den där patchen vi har fått. Ja, vi trycker upp på roast. Ska vi spricka patchen? Det är 5-11 speciella, så sorry. Jag behåller dem. Jag har inga fler. Jag har bara två, jag behåller båda. Den andra har jag. Just in case. Nu har jag den här också. Jag har den här i alla fall. Det kommer med Star Player. Den här är Star Wars. Jag måste inte hitta på The Wish. Wish är rätt bra egentligen. Ja. Men! Do you have some coca leaves? I need some for the altitude! Pretty devious if you ask me. Kom igen, du visste att jag behövde göra det där. Ja. Egentligen inte. Granat i väg. Måste starta om den först. Starta om. Den går så bra. Okej, vi har hittat Intel om L på Zero. Kom igen Nomad, vi rör oss framåt. Vi har folk, fienden där nere någonstans! Hörrni, akta vänster, vi har fienden där nere! Är fortet deras linje eller? Jag vet inte, men vi har fiender i fortet där. Ja. Men våra avancerar längst höger just nu så. Ja, precis. Ja. Fortet kanske är tomt nu då. Varsågod och kolla. Jag agerar understöd. Uppfattat. Vita fortet är inte säkrat.
Två lämnar fortet, bekämpa det! Tre lämnar fortet, bekämpa det! Försiktigt. Han är ute! Ännu vita fortet ute! Tango nere! En till här inne! Håll höger, glöm i fortet! Jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Det är dumt att stå i vägen ibland. Sånt som händer. Segerpose. Ghost klarade biffen. Jag vet inte vad paint då, för då hade det känts mer. De har träffat i bakhuvudet.